Maskiner som krossar. Det är vad vi ska titta på idag. Men innan vi gör det så måste jag sätta på mig min sjukt dyra eldkeps. Jag hade den här kepsen när jag var 3 år och tyckte att det var fett cool alltså. Men det är ju fortfarande. Nej, men nu kör vi med den här feta eldkepsen och kollar på maskiner som krossar allt möjligt. Kommentera vad ni vill att maskiner ska krossa nästa gång. Då kan jag säkert hitta någonting på YouTube. Och så tittar vi på det. Tumma upp den här videon till 4163 likes. Och prenumerera om ni är nya, så blir det skitbra. I alla fall, nu tar vi kör igång och kollar på maskinen som krossar allt. Okej, där har vi godiset som ska krossas. Jag tror inte de gör det först dock. Men de kommer att krossa allt det där. Ni ser M&M heter det så. M&M. Ja, jag vet inte. Jag ser fram emot att det där ska krossas. Och nu krossar de en klocka här. Åh, det här är så satisfying. Jag vet inte, jag har gjort massor försök att inte säga wow challenge utmaningar. Men varför har jag inte reagerat på det här? Det här är så satisfying. Okej, jag vet inte vad det här är då. Jag tror det är god. Ja, det här är också godis. Åh, det bara flyger. Åh. Det där är så sjukt nice att titta på. Det bara flyger godis och glas och allt vad det är. Okej, det här är några konstiga plastglasögon. Det kommer förmodligen flyga väldigt mycket bitar. Det är så satisfying. Det är så satisfying. Vänta, jag måste pausa där och säga, är det bara jag? Jag vet inte varför, men när jag tittar på det här, jag kan inte sluta tänka på att jag fastnar med min hand. Jag menar, den där maskinen är så stark. Okej, varför tänker jag på det här? Varför tänker jag på det här? Jag ber om ursäkt för att jag sa det där. Vi går vidare. Usch, vad äckligt. Okej, nu kollar vi. Och det där vet jag inte vad det är. Jag känner igen det där från typ förskolan. Det där var något så här på gympalektionen eller något. Jag vet inte varför jag känner igen det. Det är typ som ett sittunderlag eller något. Jag känner igen det. Från när jag var liten någonstans. Men det, ja, det var ganska satisfying ändå. Jag hoppas att man får se mer under, alltså resultatet, när allt blir strimlat. Vad var det där? Det var typ en låda med godis i. Det var ju lite M&M tror jag man säger. Men snart kommer det ju ännu mer. Och vad är det här för något? Åh, det här kommer bli så nice. Åh, kolla nu. Okej, jag trodde det skulle flyga omkring massor. Men det gjorde det inte. Oh, vad mycket tuggummin. Kommer det bli så här jättekladdigt då i maskinen för att det är så mycket. Eller jag vet inte, vi får se. Det här kommer bli så sjukt nice. Och nu rasar allt ut. Åh. Vad mycket, men. Åh. Jag vill, snälla, visa resultatet nu. Visa under hur det ser ut. Det är ju typ som en tallrik eller låda eller någonting under. Där allt landar i. Och det vill jag se nu. Snälla, visa det. Nej. Synd. Men nu kommer vi till M&M. Godis. Så hoppas att de visar resultatet på den här. Men det viktigaste är att vi får se när det strimlas. Det är så satisfying. Fast jag tror inte det här kommer vara jätte satisfying. Jag är inte säker. Vi får se. Inte jätte, för det händer ju inte så mycket. De bara åker emellan, för de är så små. Men det är nice ändå. Och nu får man se resultatet. Åh, kolla på det där. Varför tycker jag att det där ser ut som en pizza för? Det ser ut som en rund pizza med massa godis på. Det där såg så nice ut. Fatta att bara ta det där och äta. Oj, vad nice. Okej, de visar lite här baklänges. I don't know, jag tycker inte att det där är jättenice egentligen att titta baklänges. Så jag tycker att vi går vidare till nästa här. Det är ju samma sak, de krossar grejer. Så jag kommer börja med att krossa en så här träbit. Kolla på det här. Okej, det här kommer vara satisfying, det här kommer vara sjukt nice. Fattar ni hur stark den här maskinen är om den bara krossar ner?
en vedbit. De är ju, jag menar, det går ju inte att bryta. En människa kan ju inte bryta en sån där. Den här maskinen måste vara så stark. Den där träbiten, fatta hur mycket hårdare den är än min arm till exempel. Och om den där krossar vedbiten. Aj. Den har svårt att krossa den där vedbiten. Ja, nu verkar han stänga av den här, så ska han flytta på den kanske. Eller vad händer? Han spolar bakåt. Och nu spolar han fram igen. Alltså maskinen har lite svårt att på något sätt få tag i vedbiten och krossa den. Men vi får se hur det går. Och nu händer någonting. Och jag måste få se resultatet på den här. Hoppas vi får se hur det ser ut på den där tallriken eller vad det är. Nu har nästan all ved försvunnit. Nej, inte riktigt, men... Och nu. Nu får man se lite underifrån här. De har en GoPro under. Okej, nu försvann allt. Och nu får vi se resultatet. Yes, okej. Det är sjukt nice. Allt är så litet och strimlat. Det där måste lukta så gott. Trä. Nytt trä. Åh, vänta. Det där är ju exakt... Det är ju den datorn jag sitter med nu. En MacBook Air. Fast skärmen är borttagen. Det här är bara tangentbordet. Men... Åh, vad det flyger. Oj, oj, oj. Vad nice. Fortsätt då. Nähä, vad hände? Okej, han får sätta tillbaka den sådär. Och... Nu tar den hela. Åh, vad nice! Yo! Hela bara försvann. Och det där är resultatet, kolla! Det där är tangentbordet på en MacBook Air. Och här har vi byggare Bob-hatt. Då ska vi se. Ja, men går den så... Det kommer nog vara ganska svårt för maskinen att få ner den där, tror jag. Ja, fast den har börjat. Ja, den fick inte jättemycket. Det var som jag tänkte. Det är ganska svårt. Alltså, den får bara en liten bit. Eftersom att formen är så rund på liksom... Och huvudet, då är det nog ganska svårt att få ner hela den där i maskinen. Ja, han använde pinnen. Smart att han använde pinnen och inte sina fingrar. För om han hade fastnat hade det inte varit kul. Men nej, det där går inte jättebra. Tror ni att... Okej. Okay. Jag tänkte precis fråga, tror ni att han kommer få ner den? Och så fick han ner den direkt. Ja, det där var ganska nice faktiskt. Och det där är resultatet. Vänta. Varför ser det där ut som cheddarost typ? Och vanlig ost. Det där ser ju ut som... Ja, det ser ju ut som vanlig ost. Jag vill bara ta och äta det där. Fast det är ju inte ost. Det är ju en hjälm. Och det är inte så jättekul att få ner i magen. Sjukt satisfying att titta på det här. Sjukt nice. Och nu tar jag av mig min coola eldkeps för 500 000 kronor. Det var riktigt nice att titta på. Alltså, grejen är... Den här kanalen som jag lånar den här videon av... Han har så många videos, ni fattar inte. Så vi kan reagera på det här hur mycket som helst. Alltså vi kan göra det liksom en gång i veckan. Göra det som en serie och bara titta på massor sånt där. Här krossar han lite godis och grejer. Det finns andra videos där han krossar guld, diamanter, vattenmeloner. Så kommentera gärna och tumma upp den här videon. Kommentera om ni vill se mer av det här. För jag vill jättegärna göra det. Så jag hoppas att ni också vill det. Men vi säger så länge. Tumma upp och prenumerera om ni är nya. Så hörs vi nästa video. Ni får ha det bäst. Hej då!